Säg nu hur du ser mig. Jag undrar om du hade kraft att ge dig av, eller mod att stanna kvar, våga bygga på något nytt. Jag undrar om du har kunnat ge och kunnat ta, har kunnat öppna dig som jag, våga vara. Smakar bra? Jättebra. Det är inte jobbigt att tänka på vad man får äta och inte får äta hela tiden. Är det inte det? Nej. Ja, människan har alltid jagat och ätit djur. Är inte det något helt jävla naturligt? Djur är också människor. Jag menar individer, precis som människor. Och? Det är bara så. Det är bara så. Vad fan, snart hela stan veganer. Du är gammal nog att kunna ta lite ansvar, tycker jag. Det är en politisk handling att äta så lite som möjligt från djurriket, för att det leder till att andra former av förtryck uppmärksammas. Precis som sexism eller rasism. Alla förtryck hänger ju liksom ihop. Inser man ett förtryck är det lättare att genomskåda ett annat, eller? Trevliga människor med otroligt bra egenskaper som jobbar där. Det är liksom... Men jag tänkte bara... Det är asbra. Okej. Okay. Du, sätt dig, vän. Så. Jag vill inte att de ska vara blöta. Nej, men du vet att de torkar det där. Eller hur? Så det är ingen fara. Socialhögskolan då? Är det inte något du kan tänka dig? Akta så han inte biter av den här sen. Emil. Ska jag duka? Systemvetenskap då? Så säger man. Det vore något för dig. Systemvetenskap. Jag kan inte. Klart du kan. Du är jätteduktig. Oj. Nu ska vi se. Så. Skulle jag duka eller? Spring iväg nu, lilla skrutta. Mamma. Nu får du berätta, Mova. Du. Hur är det med Kim nu för tiden? Nej, men det går bra, tror jag. Alltså, jag har gjort den första förfrågan och det verkar positivt. För måndag. Ja. Det är fantastiskt. Underbart. Vem var det där? Man, jag vet inte vad var där ute. Det var en människa, det var Jens. Men... Nej, men det har vi berättat för dig att han kommer inte på så sötslag. Alltså, han har haft otroligt jobbigt, det är droger och... Ja, han har haft tufft en kille, vilken historia. Men en till? Ska ni rädda hela världen? Det fanns faktiskt ingen som ville ta emot den här killen. Kan tänka dig, det är ingen i hela världen. Han är helt oerhörd. Jag tänker på er. Ni jobbar ju. Ja. Det är fint att du tänker på oss, men... Skitfrågor alltihop. Nej då. Sover du kvar här i natt, eller? Kärring! Yes!
Var fan var du någonstans? Gud vad lukta bajs hängde. Tänd en cig fort. Moa. Hallå. Öppna. Josefin. Smaka lite på Connys sperma. Mm. Alltså förr eller senare så kommer folk att ta sitt förnuft i fånga. Jaha, ja, och så blir vi alla veganer då. Eftersom man har uppenbarat sig från Gud eller från grönsaker. Ja, men det är väl ingen idé att jag från en läsning, är det? Jo, det har jag faktiskt. Jag kan både läsa och skriva sammanhängande meningar. Fast nu tänker jag inte på Isaac Singer, förstår du? Lägg av det här. Det är pinsamt för fan. Grejen är så här. Om du tror att det finns överlägsna hater, borde du lika fördomsfull som rasister, sexister. Alltså, jag bara... Och förr eller senare så kommer folk att ta sitt förnuft i fånga. Nej, men nu får du lugna ner. Åh, ska vi gå? Vi går. Ska vi göra det? Fördomar. Okej. Alla stackars handikappade, fan vad de har fått lida. Hur man kapitaliserar förtrycket i konsumtionssamhällets eviga imperialistiska... autonomi. Vad sa du? Mm. Alltså, historiskt sett så har förnuftet alltid segrat. Eller hur, Moa? Men du tänker förstås vara undantaget. Fortsätt vara korkat tills du dör. Gud, vilka trevliga vegankompisar du har. Du är också jättetrevlig. Jättekul att prata. Vi kan fortsätta sen med det. Gärna. Vi har dragit tid. Kolla skon. Jag tror att kolla skon. Jag tror att han har sådana skor. Det är en farbror av skon. Ja. Det är nästan exakt. Jättefint verkligen. Du får bara se till så att inte formen tar över. Men vad fan är Conny någonstans? Ska vi stå här hela dagen eller? Jag vet inte. Okej, upp med plakaten nu så går vi allihopa. Kom igen! Lite mer luft mellan varje rad här. Kom igen nu! Vad ska vi göra? Men vad fan är det med folk? Vad ska vi göra? Krossa förtrycket! Vad ska vi göra? Krossa trycket! När? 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 Ner med USA! Imperialismen! Ner med USA! Imperialismen! Rädda djur! Förtryckarna är djur! Jo, men vi kämpar liksom mot hela systemet. Vilket system? Kapitalismen. Okej. Du måste ju tro på vad du säger, Moa. Vadå, jag tror? Alltså, vilken jävla skitaffär. Va? Kolla brunens midja, den är typ 10 cm omkrets. Det är helt sjukt. Men vadå, det där är väl en helt vanlig tjej. Det är väl inga objekt där, inte? Ja, ska man vilja se ut som... Menar du det? Helt liksom... Om ni var tvungna att välja en av de här grejerna som ni ska på er för resten av livet, annars får ni typ en kula i huvudet. För fan, sluta. Ja, sluta. Nej, jag tycker inte heller det. Med hela den här kör liksom... Ja, men, du... men Kim, det var en fredlig demonstration. Ja, men hej. Hej. Ah. Vad cool. Det är jag som har gjort den. Nej, i Photoshop, eller? Mm. Jag snodde loggan på nätet och djuren också. Det är skitsnyggt. Jag gillar inte upp den. Sen tog jag bort bakgrunden och fixade till det lite. Aha, okej. Okay. Help me! Ja. Ja. Men det är inte skitlätt att imponera på mig, vet du. Ja, men hej. Tack för senast, hörni. Ja, ha det bra då. Vad ville han? Knulla och skoja ingenting. Precis. Annars går det inte. Det hela hela ja, men gud, jag dör. Conny sitter där inne. Va? Va?
Där. Oh shit. Jaha, det Conny. Mm. Vadå, Ola? Så du sitter och käkar på McDonalds? Varför tror du det för? Varför har du inte sagt någonting om det? Ja, varför har du inte gjort det för? Ja, varför har inte ni sagt vilket toapapper ni torkar er med? Smakar den bra? Va? Ja, jag hoppas det för din skull. Jag hoppas att den njutningen du känner när du trycker i den där hamburgaren står i proportion till det lidandet som kon har fått utstå på djurfabriken. Alltså, vad fan snackar du om nu för någonting? Vadå vad jag snackar om? Fattar du inte? Det är inte bara kött. Han är med och stödjer ett multinationellt företag med slavarbete inbyggt i systemet. Fan kan vi spela med så? Vad är det för cred till bandet? Noll, om ni frågar mig. Alltså, jag käkar ju vad jag vill någonstans. Det är ju en mänsklig rättighet. Men det är klart du kan käka vad fan du vill. Ja, det är klart du kan. Ja, men inte om du spelar i bandet, fattar Nej, du? Nej, precis. Men kom igen, vi är ju polare. Alltså, ni kan ju inte... Ni kan ju inte bara... För en hamburgare. Sorry, du spelar inte mos längre. Men spelningen då? Hej då, Colin. Ni är fan inte kloka. Att utesluta någon för att han käkar kött är ju helt sjukt. Fattar ni inte det? Är det din eller? Va? Ja, alltså, jag vill inte ha den inne när vi... Nej, alltså jag vet inte hur du gör hemma, men jag brukar inte slänga gamla snusprillor på golvet. Har du kaffe? Starkt eller svagt eller mycket mellan? Jag ska inte ha. Du har inte mjölk? Nej. Fin lägenhet. Tycker du? Den är billig i alla fall. Nej, inte särskilt. Men om man jämför? Nej. Usch då. Hur är du på jobbet då? Va? Mer åt som någon... Vilken fråga. Ja, men vilket jobb? Jag trodde... Inte du på Brinkens bygg? Ja, jag var det. Vad hände? Jag menar, varför... Nej, men de är jävla idioter, alla de där. Hur då? De gillar inte mig bara. De gillar inte mig på mitt jobb heller. Det låter som en klyscha, men varför måste man alltid vara någon man inte är? Man får liksom aldrig... Men shit, alltså. Vad fan ska jag göra? Det finns liksom inga andra jag vill spela med, fattar du? Alltså, det är viktigt att det här sticket blir rent så det blir grötigt sen när det kommer in i bassticket. Och rätt stick, ja. Hej. Hej, Moa. Jag tänker inte göra hemsidan mer om ni inte tar tillbaka Kongenbandet. Du är helt otrolig, vet du det? Jag måste gå in och repa, men vi ses sen, okej? Okay? Och stay a star. När du inte rör mig, kan du ha hittat någon annan?
Fick du knulla med honom? Vadå, nej. Varför svarar du inte då? Jag jobbar med hemsidan. Så hur kunde du tvinga dem att ta tillbaka Conny? Snälla Moa, jag förstår mig inte på vad det är så. Alltså Vanna var helt knäckt. Hector satt och klagade en hel timme. Lite jobbigt. Ja, mycket. Har du parfym på det? Jag fick något prov i brevlådan. Jag ville kolla om jag fortfarande är allergisk, okej? Okay? Är du allergisk mot parfym? Jag var. Jag fick jättestora röda... Hon har ögonskugga på sig. Vadå? Kolla. Du har ju värsta porrmaken ju. Fan vad du är rolig. Men ditt ögonskugga, det är inte så farligt? Nej, det är klart det inte är, men... Vet du vad det värsta som finns är? Brudar som lallar omkring med porrmake och stringtrosor. Men Kim... Och menar vadå? Jag gör mig inte till för killarna, jag gör det för min egen skull. Jag... Vissa kanske tycker att det är kul med uppskattning. Jag menar komplimanger och sånt. Att bli bekräftad utifrån sitt kön. Nej, Moa, det är inte kul. Det är så lite kul. Som feminist kanske man också har behov av att känna sig som kvinna någon gång. Jaha, så det är det du gör med Conny. Känner du dig som en kvinna? Revansch, va? Eller hur? Så en jävla skön känsla. Hej! Tja, alltså man känner liksom den coola energin, fattar du? Alltså jag skulle ha orkat hur länge som helst. Ah. Jag kunde fan inte stå still. Såg du? Det var så jävla bra. Kul. Här. Det är inget speciellt. Okej. Okay. Som en maskot, tänkte jag. Man med sig på våra konserter. Den är helt sjuk, eller hur? Det är som ett skämt, jag vet. Tack. Nej, men alltså, förra greget. Det var inte alls gammalt. Nej, men alltså, det stämmer. Fan vad jobb, Ronne. Det är faktiskt min förtjänst att han är med i bandet. Han måste ju vilja tacka mig. Men sluta. Fan vad dåligt det är. Kom. Någon som ska bli det. Ja, jag bläcker. Ursäkta. Hej Moa. Hej. Vad tyckte du då? Bra höst. Du svängde liksom. Tack. Nej, men jag håller med. Helt klart. Det var avstängt. Ja, det var skit tajt. Mer tungt än tajt. Du ska vara dyng eller vadå? Eller hur? Passa dig jävligt. Passa dig på till det. Hörru Conny, för fan, du är riktigt jävla grym trummis. Tack man. Det ska du fan ha. Hörru Conny, Animal Eyes, har ni arrangerat om den eller? Har ni något på trummorna? Ja, vi triggar upp den lite. Ja. Ja. Lite mer ös i dem. Ja, faktiskt. Ja. Fast du hamrar på lite väl mycket på den idag. Tycker du? Ja, det tycker jag. Men du då? Vad höll du på med sticket till Animal Eyes? Du får bara flyga iväg. Vem är det som är chefen? Är det jag eller? Men vem är det som är stjärnan? Du är så jävla... Hon ska ut därifrån. Du ska ut därifrån. Ja, men hon följer efter mig som jävla hund. Fan, hon är helt psycho. Håller på att köpa presenter till mig och grejer. För jag blir fan helt jävla äcklad. Så jag fan vill inte ha din jävla mask. Kan du fatta det? Mm.
vi sticker. Du får inte ta åt dig, Moa. Lova att du inte gör det. Han är dum i huvudet. När ska du få nog egentligen? Bara fuck you. Men det är inte så lätt, fattar du väl? Du sover hos mig i natt. Moa! Tusen jävla tack. För vad då? Nej, alltså jag har stått här i säkert en timme och gastat som en idiot. Vad är det som har hänt? Det är någonting med låset. Det har liksom hakat upp sig på något sätt. Tror du att du kan försöka få upp det utifrån eller något? Jag är faktiskt på väg hem för att ta livet av mig. Va? Alltså, är du seriös eller? Det är på skoj, va? Nej, det är inte på skoj. Nej, ja, okej. Men då, vi gör så här då. Om du hjälper mig ut härifrån så kan jag hjälpa dig att ta livet av dig sen. Fattar du hur det luktar där inne? Ja, vad ska jag göra? Ja, pilla med något i låset eller... Något? Ja, en pinne kanske. Pinne. Det går inte. Nej, det går inte. Nej, men herregud. Hämta något eller hämta någon. Tänk, ring någon. Är du helt inkompetent eller? Men ring själv, jag har ingen mobil på mig. Om min mobil funkar skulle jag sitta här inne då. Jävla brudjävel. Hallå? Du vet inte vad som har hänt mig ikväll. Nej, Förlåt. Du. Förlåt. Jag blev förnedrad för 351 gången av... Du låter säkert helt skjuten. Nej, absolut inte. Av en idiot. Ja. Och jag vill bara ha honom i alla fall. Ja, varför vill du ha honom i alla fall? Du är inte därifrån, va? Nej. Vad har du gjort för att förpassas till helvetet på jorden? Ja, jag har den dåliga smaken och gillar pengarna som helvetet erbjuder. Du kan ju fundera på varför de måste betala för att få hit dig. Är alla här lika hemska som... Conny? Ja. Ja, men jag är ju inte härifrån. Jag borde inte straffas faktiskt, snälla du. Du... Nej, men jag har alltid identifierat mig med henne av någon anledning. En gammal nervös, neurotisk nucka. Ja, vad kan det vara? Men Filip Fjonkan är ju helt underbar. Det är ju min absoluta favorit. Är hon? Ja. Men hon är ju så ensam. Och så rädd för livet och rädd för döden. Alltså, Filip Jonkan, hon är en drömmare. Hon är varm på något vis under allt det där neurotiska. Är du också Filip Jonkan? Nej, ja, jag vet du inte. Du ska inte till vänster här, sen är det rakt fram. Vem är du då? Vem tror du? Någon humör? Tack. Ja, men effektiv och ordningsam. Företagare helt enkelt. En som bara bufflar på med noll känsla för andra människor, menar du? Okej, vem? Och du fortsätter rakt fram här. Min trollet. Helt klart. Du har höga tankar om dig själv. Vadå? Jag är ensam barn. Jag var helt överbeskyddad som liten. Men är du god?
Jag är ung, jag är impulsiv, jag vill vara duktig, jag har mycket uppmärksamhet. Men är du en god människa? Här är det. Aj. Hur gick det? Nej, jag är för lång. Det är lugnt. Jag visste inte att det skulle komma någon dag. Men det är fint. En gammal äcklig disk. Ja, visst. Alltså, jag är jätterädd för pedanter. Jag gillar det. Jag har ångrat mig. Ja, när det gäller... Jag vill inte dö. Du kan åka hem nu. Jag har ingenting hemma. Du liksom... Ja. Taxin försvann. Jag vill ringa efter en ny. Nej, jag vill inte lämna dig ensam. Ja, visst. Okej, okay, för att jag blir galen om jag måste åka hem till min tysta och tråkiga lägenhet. Jag har jättekonstiga grannar. De spolar inte ens på toaletten. Förlåt. Det är din näsvinge. Va? Nej, jag tycker om den. Min näsvinge? Det är inte mina ögon då. Jo, de också, men framförallt näsvingen. Får jag kyssa dig? Alltså, måste man hålla på... Bra på texter, jag är så kaspat. Men sluta. Jag menar idémänniska, tror jag. Den här får fan inte se. Nej, men alltså, du har världens formkänsla ju. Jag vet att jag överjobbar. Formen inte liksom över framför innehållet. Men, varför dissar du dig själv? Du är bra, du borde jobba med sånt här. Du är begåvad. Det finns inget jobb. Jag bara leker. När ska du gå? Ska jag gå? Ja. Om du somnar så måste vi vakna upp tillsammans. Om jag vet det så kommer jag aldrig kunna somna. Jag har aldrig vaknat upp min kille förut. Första bussen går om 20 minuter. Vad är det? Vadå, har det hänt något? Jag har lagt ner Conny. Det är sant. Aldrig mer. Jag visste det. Jag visste att du var klok någonstans långt där inne. Grattis. Fucking. Jävla tönt. Du kan ju bara plugga nu ju. Du kan göra något av ditt liv. Du och jag kan... Vi kan börja på humanekologin ihop. Vi kan... Ska vi inte åka ut och resa? Vi kan åka till Kuba, det är så jävla intressant land med en så otroligt intressant historia. Det är... Jag är kär.
Och lyssna nu, Kim. Han vill verkligen ha mig. Han tycker jag är begåvad. Och min näsvinge är speciell. Och han luktar gott. Och han har ett fantastiskt leende. Och han får mig att skratta. Han är en riktig jävla man, Kim. Han bjuder på saker. Nej. Jo. Ja. Vem fan skulle det vara? Skulle inte du också vilja känna dig älskad av någon? Vad lever du i för värld? Älskad. Jag kanske hellre vill älska istället för att älskas. Har du tänkt på det? Står det så i boken eller? Vem är det då? Jag hatar dig! Förlåt. Alltså, jag förstår att du vill att vi ska mötas i något gemensamt intresse här, men alltså, det var han som började. Det är inte det att jag hatar dina stenar. Men jag måste faktiskt åka och jobba nu. På en lördag. Förlåt, jag snusar. Kaffe. Vet du vad som har hänt mig? Han är otroligt krävande. Vem? Jens. Han bara vägrar acceptera oss. Han är ungefär 100 gånger jobbigare än vi någonsin hade kunnat föreställa oss. Oh, jag känner mig så förbannat värdelös och inkompetent. Och Bengt är ju helt fantastisk hela tiden. Ja, alltså, han får inte heller kontakt med honom. Men han är ju så positiv och förstående, du vet. Oh, fan, alltså. Tråkigt. Vet du vad? Jag har träffat världens... Hej Jens. Moa, det här är Jens och det här är min dotter Moa. Vad vill du ha? Ja, vad har du? Men Jens, du förstår ju att jag inte bara kan ge dig pengar utan att veta vad du ska ha dem till. Vad tar du för lopparna? Jag förstår att du känner dig överbeskyddad. Ja, men det är faktiskt vårt ansvar att det inte händer dig något. Vi bryr oss om dig. Varför snackar ni allt sådär? Har ni lärt er på någon kurs eller? Nej, men snälla Jens. Hörru, spela inte mjukismorsa. Jag hatar mjukismorsa. Det är så jävla många som blir helt deprimerade. Var ni såna från början eller var det något som gick snett på vägen liksom? Du är inte så jävla snygg du heller. Moa. Hej. Hej. Har ni repat? Ja, vi ska dricka en öl. Japp, jag ska snacka om en manifestation mot globaliseringen. Ska du med? Nej, jag ska överraska André, han bor precis här. André? Okej. Okay. Men imorgon kanske. Kan ta en öl imorgon. Ja, visst. Vilken André? Min kille. Din kille?
Och då har du en kille. Är det en låtsas kille eller? Nej, en kille som jag älskar och som älskar mig. Har du problem med det eller? Jag har träffat någon som har slipit suga av en trappuppgång. Har du problem med det? Som ni ursäktar. Moa! Moa! Alltså jag hade fan dött om jag var du, jag lovar. Så jävla typiskt moderat. Du då? De börjar behandla folk som skit. Jag har inte. Ena dagen bara lovar en massa saker och nästa dag glider förbi med en helt annan brud. Bara... Du får inte låta dig knäcka så här, Moa, hör du det? Va? Lär dig något av det istället. Du ska träffa en bra kille. Det finns såna. Snälla killar som respekterar en och sådär. Det är det väldigt värd. Skit i killar. Vet du vad? Du kan flytta in till stan igen. Moa. Va? Ja, oh, fan, jag hatar landet. Varför flyttar jag dit för? Men precis. Du och jag kan flytta ihop. Du kan flytta in till mig. Absolut. Men först Kuba. Glöm inte Kuba. Jag måste vara kissig när vi åker. Kuba? Ska ni till Kuba? Du! Du har utnyttjat mig. Oh, vad fan är det här? Någon jävla såpa eller? Som ett svamp. Trasa som man bara använder och sen kastar iväg. Ditt jävla svin! Vad fan gör du för någonting? Är jag ett svin? Ja, det är du. Va? Okej. Okay. Då känner inte du dina kompisar i sådana fall. Va? Ja. För att de har respekt för det eller? Ska bara höra vad de säger om dig. Visst. Ja. De säger att du är en jävla tönt. Du är en jävla seriefigur. Som inte har någon, vad heter det, stolthet. Ingen egen åsikt. Ingen liksom vilja. Bara följer efter alla andra som jävla hund. Vem säger det? Alla. Kim. Ja, det är Moa. Hej, det är jag. Vad hände? Hej, Kim. Men hur mår du? Jättebra faktiskt. Jag var bara lite trött. Kan inte du och Josefin och Vanna komma hit och käka imorgon? Nej, det ser inget vidare ut. Där. Hej, vad kul. Kom in. Ny skjorta? Ja, gillar du den? Nej. Va? Ingen som gillar min nya rosa skjorta.
Den är inte riktigt din stil. Alltså din vanliga stil, men jag. Vad fint du har gjort. Inte min stil, där är ju min stil. Och tråkigt att ingen gillar min jättefina nya rosa skjorta. Jag tycker att den är rolig. Rolig? Jag tycker den är fin. Men jag menar inte rolig, rolig. Den är rolig ball. Sätt dig. Ta vin. Och musik. Vi måste ha musik. Åh, den här är så jävla bra. Vad är det för något? Portugis Saxon. Vadå, tycker du inte om Portugis Saxon, Kim? Är han töntig? Är han någon slags humor som inte jag känner till? Men han är ju ganska kommersiell, Boba. Det är ju... Så ni tycker det är lite jobbigt att jag spelar Portugis Saxon då? Låter lite sådär, i era öron. Du får spela vad du vill. Här, hemma hos mig. Du har väl aldrig gillat Patrik Isaksson? Har jag inte. Kanske jag visst har. Kanske gillat honom i flera år. Vad är det med dig? Är det någon slags dold schizofreni som plötsligt tör sig på mig? Det jag vet inte att ni röker här inne förresten. Okej. Och nej! Vad är det? Har ni blivit prydda plötsligt? Ska du på maskerad? Nej, jag ska inte på maskerad. Åh, vad gott det luktar. Supergott. Jag är jättehungrig. Vad är det, Kim? Kim, vad är det? Förlåt, jag har ju lagat ett vegetariskt alternativ också. Vadå, är det kött, Kim? Är det kött? Är det kött i grytan, Nova? Tänk att jag äntligen har blivit vuxen och vågar bejaka mina lustar. Det känns som världens befrielse, jag lovar. Fick du i dig något, Kim? Jag visste med fan gränser för hur mycket man får lov att förändras. Så du mår inte bra, Mova. Du mår den som inte klarar av att vara ursäkt att den kompis kan gå ifrån nu. Alltså varför måste du ta ut allting på oss för? Kan vi hjälpa att du helt jävla fattar när det gäller allt som har med killar att göra? Skaffa en normal relation istället, men det vet ju fan om du är kapabel till. Du vet inte ett skit om vad jag är kapabel till. Men Kim, hur gick det? Hon är ju galen, hon är fan helt galen. Men sluta! Men skärp, hon är inte nödvändig! Släpp mig! Du är verkligen en liten människa. Är du säker på det, Kim? Att det inte är en hund, jag är. Sorry, men det kommer ta lite mer tid här alltså. Bråka inte med mig nu. Aj, aj, aj. Här kan man lugnt säga att det var igenslammat. Du? Mm. Hennes hjärta. I din... Trollen! Glaciärbesatt. Mongo! Galning! Jag hatar dig med din tunga. Jag ska fan döda dig! Hur är det annars då? Hur är det med Kim? Mongo! Men jag... Du har haft att skjuta så gånger din jävla sekunge! Vincent, låt Emil ha fjärrkontrollen. Du hade den igår, kommer du ihåg det? Det är inte sant! Jag fick ha den först, sen kom han och bara hit med den. Sen tvingade han mig att se på massa bajsprogram. Var det så, Emil? Jävla... Nej! Ja, det hör du. Ge honom kontrollen nu.
En studie som har gjorts vid Uppsala universitet visar att... Nej! Nej, men Moa, lilla Moa, hur är det? Jag har ingen attraktionskraft. Jag är nedro, jag kan gå kring helt naken och de ser inte mig. Jag är inte sexig. Sexig? Jag är ingenting, jag var ful och kass. Ingen kan älska en sån. Du är inte kass. Ja, men dessutom utseendet är ju inte alls allt. Det finns ju en massa andra saker som... Självförtroende! Moa, lyssna på mig. Du får inte se dig själv som ett offer. Det om något är inte attraktivt. Och med dina förutsättningar så... Du kan mycket väl få en hyfsad tillvaro. Och kärleken, förstår ju att det löser sig ju naturligt oftast. Tänk inte på det. Du, tröjan är värdig. Den kommer bli jättefin på. Vill du prova den? Jag har fått glosjuka, ditt fula lilla fanskap. Flytta på dig. Hej! Ja, vad kul att... Du ska flytta jättelångt härifrån. Ja, det var verkligen roligt att höra. Varför svarar du inte i telefon? För att jag blev lam kanske. Alltså, jag har ringt dig säkert 1000 gånger. Men... Vart ska du? Jag kör dig. Du, men vem fan, jag måste ju få prata med dig! Ha ha ha!
Hej. Fuck off. Fuck you. Fuck it. Fuckhead. Fucker. Motherfucker. Bara dra iväg sådär, var vi inte där tillsammans? Och det där jävla spottandet, sluta med det. Det är jävligt irriterande, men det skiter du förstås i vad jag säger. Du tror jag bryr mig, va? Ja. Ah, fitta. Oj. Vad fult du har. Tycker du? Det är inte dags att börja städa än. Men börjar spotta på golvet, vilket är dags. Fan vad äckligt. Jag sa ju att det är äckligt. Det är äckligt som fan att hålla på att spotta. Vill du ha te? What the fuck are you doing here? Get out! Get out! Get out! Tänk att ni hade vägarna förbi. Ja, hur är det själv? Bra, eller? Kul att se det. Ja. Ni är inte ringt i onödan. Nej, men... Nu behövde ni hjälp, jag fattar. Jag gjorde så här. Sen kan man byta ut färgen om man vill. Det blir lite roligare, va? Schysst. Fan, vad snyggt. Du, man ser aldrig ute längre. Hur är det med Kim, då? Jo då. Vi spelar idag på en stödfest för Djurens vänner. Kom dit. Mm. Nej. Men jo, du får sluta isolera dig. Hon isolerar sig inte. Tjena. Hej. Jag isolerar mig inte. Hon arbetar. Ja, jag har faktiskt fått en del förfrågningar av folk som vill ha hjälp med hemsidor. Vad kul. Ja, verkligen. Just det, vi tänkte kolla om du kanske kunde plåta oss också. Ja, vi skulle behöva några bilder till vår hemsida så vi kan sälja demos. Mm. Då vore det ascoolt. Vad får de för det då? Fan, hon måste ju ha betalt, eller hur? Hon kan ju inte jobba gratis, vad fan tror du? Nej, just det. Så vad får jag? Hemsidan också. Det där hon gjorde nyss, vad får hon för det då? Men hallå, Ola och Hector. Ni vill väl inte gå omkring och utnyttja folk? Ja. Fan inte lägga sig, alltså det... Då tror folk att de kan fortsätta idra. Man får inte låta dem få övertaget. Man måste spela cool som fan. Det är det enda sättet. Det...
fan, vill du ha respekt eller inte, jävla nolla? De är allergiska mot dig där inne. Skärpte du för fan? Det måste ju vara du som har den. Nej, jag lämnar tillbaka den. Bilden är klara på tisdag. Schysst. Vadå, vilka bilder? Har ni bett henne att plåta? Mm. Skit i det, vi tar det en annan gång. Moa, du kan ju ta en öl och du kan ju ta lite saft. Jag tar också saft. Okej, vem gör vad inför söndag nu? Alltså det här kommer bli den största grejen hittills. Hörde att det var ni som dissade Moa när hon började käka kött. Det kanske inte var riktigt hela sanningen. Det är tufft ert gäng. Okej, du fixar kartong från din farsa. Jossan, du fixar tyget till banderollerna. Du, sprayfärg. Ska vi ta samma märke som förut? Ja, ta den. Den är billigast. Ja, det är bra. Kom. Är ni två som är cheferna här, eller? Jag är ingen chef för det här. Vi är faktiskt jämlika allihopa. Varför är det bara ni som snackar, då? Det är ju sant, ju. Killarna sitter och delar ut order. Jag inte tänkte på det förut. Du som jämt snackar med passiva alla andra brudar är. Du är likadan själv. Snacka om dubbelmoral. Vad ska vi ha för text på informationsbladet? Någonting soft. Typ ett filosofin om djurens rättigheter bygger på medkänsla, empati, sympati för orättvisas offer. Skriver du? Vad fan snackar han om? Medkänsla? Vadå? Att man ska bry sig om folk typ? Eller vad? Eller liksom? Nej, inte folk. Absolut inte folk. Fan, jag måste ut härifrån. Alltså, man blir helt jävla kväv där inne. Har ni pengarna på tisdag då? Vad sa vi? 500? Ja. Vad fan håller ni på med? Jobbar de för er eller? Det här är sånt man snackar om. Jag måste pinka alltså. Fy fan vad det stinker här inne. Vad är det här för skit? Okej, vad gör man nu då? Åh! Hörru, Va? Vad gör man nu? Jag vet inte. Kolla i kokboken. Vilken kokbok? Kokboken, det är kokboken som finns. Har du tagit ner ett check eller? Nej, jag blandade fenatyl och LSD faktiskt. Ska du ha hjälp eller? Nej, säg vad det är istället. Det är ju något, eller hur? En jävla kille bara. Som du är kär i eller? Nej. Ja, men säg vad det är väl liksom... Har ni haft någon fight eller något sånt då? Ja, han visar mig noll respekt så jag gav honom en skalle, vadå? Han är en idiot bara, punkt slut. Fattar inte, vad fan ska du med en snubbe till? Snubbar är svin, snubbar är idioter, de alla brudar som skit. Fan, det vet väl, det borde ju du veta. Fattar inte alltså. Du snubbe, när ska du börja behandla mig som skit? Vad fan snackar du om? Jag bara... Fan vad äckligt, är du pervers eller? Jag bara skojar dig! Ja men vad håller du på med? Fan, jag ska anmäla dig!
Hej. Hej. Vad det stinker. Stinker. Får inte se dig ens. Vi var rätt oroliga för dig igår. Du borde ha ringt 7 timmar tidigare. Hur 17 skulle vi kunna veta var han var någonstans? Och så, så, så. Det är så pilligt. Kom upp sen. Mm. Få den där. Det stinker verkligen. Varför i den där soppan? Porcenillös. Och det är ingen soppa. Och det stinker inte. Lös. Ja. Vi måste nog prata lite om Jens Moa. Nej. Nej men Vera, vad gör du? Nej. Åh oh, fan alltså. Jag vill ha mitt godis nu. Ja, det ordnar sig. Jag vill ha mitt godis. Ja, du får mitt godis. Godis. Jag vill ha mitt godis nu, jävla fan. Du får nytt godis. Så, det är ingen fara. Det är ju väldigt godis. Det är mitt. Det går du ramla i grytan, då hade du blivit en kofta. Alltså, vi ser ju honom aldrig, han berättar ingenting för oss. Jag vill också göra. Jens, gör han inte. För mig berättar han en massa saker. Du tror att han öppnar sig för dig? Men... alltså, såna där killar är enormt manipulativa. Och du har ju ingen som helst erfarenhet av sånt här. Det är inga lätta saker det här, Moa. Ursäkta, men kan man öppna ett fönster? Det stinker verkligen här inne. Jävla dig! Jävla dig! Varför har ni sådana problem med Jens? Jag tar mitt godis! Jag fattar faktiskt inte det. Nu! Aj! Du bara kommer hit och skiter fullständigt i vad vi tycker. Det är bara du hela tiden. Precis som vanligt. Du bryr dig bara om dig själv. Vet du om det? Iris. Ni får fan fira jul utan mig i år. Det är bara september. Moa! Vad fan är ju bara sten i den här jävla jorden? Jag vet. Fan, kan du något om trädgård och sånt där eller? Nej. Hur ska det se ut här sen då? Jag vet inte. Hej! Kom Jens. Va? Vi ska ju till, du vet. Till? Alltså jag måste bara få prata med dig. Flytta på dig. Men den här tjejen och jag, vi var ihop i Stockholm ett tag. Men så träffade jag dig och sen så blev jag helt förvirrad. Jag är inte god, okej? Okay? Jag är feg! Jag är ett svin också! Du sa så, eller hur? Kom igen nu, Jens. Nämen, oj! Vadå, vad är det? Är ni inte glada för min skull? Alltså, vi har gjort slut. Eller jag menar, vi var knappt ihop. Fan, du tar honom. Kan du inte säga någonting? Va? Snälla. Nu går vi någonstans och firar, Jens. Men vänta. Jag är inte din matte. Ja, men vadå, varför? Vad tror du? För att de är pundare. Ja, men liksom måste jag punda bara för det då, eller? Nej, men du pundar rätt frisk när du bodde där, eller hur? Men säg väl någonting om hur du brukar bli i Åkersberg. Nej, men tänk om se dig här, va? Vad är det här du förtrycker? Jag vet ingenting om det där. Om alla andra sitter och pundar, ska du bara sitta och titta på och säga nej tack, jag tittar hellre på när ni gör det. Ja, men ärligt talat, Jens. Jag är inte beroende längre. Gör som du vill då. Åk till Åkersberga och punda ner dig och gå på kalas. Eller så stannar du hemma och äter chips med mig i min mögliga soffa. Men jag bestämmer inte, jag är inte din morsa, vi pratar inte mer om det. Ja, men vad härligt att se han. Poletten är äntligen ramlat ner och blivit vuxen. Nu får du vara nog på studiebesöket. Vi vet det vi behöver veta inför nästa aktion. Kom nu, Jens. Vi måste fixa sprängmedel.
Vad fan var det där då? Vet du hur många kor som föds och dör varje år bara för tillfredsställarna som käkar på det här skitstället? Nej, nej, hur många? Vet inte, men det är jävligt upprörande. Ja, jag tänker inte käka några äckliga jävla linssoppa i alla fall. Va? Imorgon då, i din mögliga soffa. Så jävla osexigt. Hej. Tja. Här är de. Här är de. Vilka fina. Hej. Men det här om att likgiltighet och känslokyla är ett hot mot humanismen, vad är det? Hela till det. Men det är bra, verkligen. Det blir 500. Är det för material också? Ja, ska vi börja organisera oss då? Högst 3 varje rad, inte mer. Kom igen allihopa! Idag ska vi skrika högt på våldet. Så, in i ledet! Sätter igång nu! Vi måste dra. Okej. Okay. Okej, vi ställer upp oss nu då! Hej! Ska du demonstrera? Nej, jag ska spela banjo. Vadå, ska du gå med eller? Ja, faktiskt. Jaha, ja. Och vad har du för åsikter i djurrättsfrågan då? Ja, att djuren ska skonas. Skonas? Ja. Från vad då? Slakt, kanske. Ja, slakten ja. Du, ta en fly för fan och läs på. Tack. Vi andra ska gå nu. Jag kan inte förbjuda er att följa med. Ska ni med eller inte? Nej. Ja. Vad sa du? Att jag är med. På mina egna villkor. Kan inte jag få bjuda dig på en öl någon gång? Jag har egna pengar. Kan du tänka dig att ta en öl för dina egna pengar tillsammans med mig då? Nej. Du kan få följa med på militant utom parlamentariska aktion. Ja, när då? Ikväll. Ja, eller jag vet inte om... Jag visste det. Du är lika blasé och handlingsförlamad som alla andra. Du är lika livrädd och feg för att stå för någonting. Var är de andra? Vilka andra? Aset äger 2 porrbutiker och en illegal stripklubb. Där. Jag vaktar. Vad fan gör du? Vad fan gör du för någonting? Vad gör du?
Aj. Jag trodde faktiskt inte han skulle vara hemma. Vi skulle äta chips i din mögliga soffa, vi hade bestämt. Nej, jag... Jag stod här som en jävla idiot och höll på att fissa ballarna om medan du... Vad har du hållit på med? Varför var du inte här för? Förlåt, jag trodde att vi var typ polare eller någonting, men du var ju bara med mig för att jävlas med din morsa och farsa och dina puckade jävla polare. Nej. Snacka om att bli utnyttjad. Du var en jävla fitta. Det. Jens, jag inte... Jag gillar verkligen dig. Jag vill vara med dig. Släpp som mig. Fan. Nej. Släpp för fan. Nej. Släpp, sa jag. Nej. Jag vill vara med dig. Det fattar du väl att jag vill. Du är världens bästa, ju. Din idiot. Jag glömde ju bara. Jag ska aldrig mer glömma, jag lovar. Aldrig mer. Jens! Är det något mellan er? Sluta. Va? Jag måste veta. Kan inte du bara gå härifrån? Snälla, var är Jens? Det är Moa. Vill du ha något, lite te? Han kommer väl hem sen? Hallå? Jens blev hämtad av socialen för en timme sedan. Han har tagit hemma på hela natten. Ja, och sen så fick vi höra att han varit inblandad i något inbrott. Ja, sen kom han hem och var allmänt upprörd och konstig, och man kunde se att han var påverkad av något slag. Det var jag som ringde SOS. Jag kände att jag... Det tog bara stopp. Jag visste faktiskt inte vad jag skulle göra. Men varför ringde du inte till mig? För att du ville fixa dig själv, ditt jävla ego, eller hur? Tänk om jag hade klarat av situationen när du inte gjorde det. Det hade ju varit... Jag frågade honom faktiskt. Det gjorde du, va? Det är sant. Han ville inte träffa dig, Moa. Han ville följa med SOS. Ni är så jävla taskiga! Jag vande mig vid honom. Han var helt lugn när vi var tillsammans. Det var nog med jag som var lite hysterisk, Thomas. Han sa som det var. Han berättade till och med om någon väldigt otäck misshandel. Jag blev inte skrämd av det. Jag vet ju vem man är. Jag tyckte så mycket om honom. Jag tycker om honom. Så otroligt kul humor på en sån sak.
Och han lyssnar på mig, känns det som. Han vill veta vad jag tycker om saker. Vi pratar och diskuterar mycket. Det är klart jag behövde inte känna något ansvar för honom, men... ja, nu gör jag det. Nu gör jag det. Motherfucker. Me and Sue in the summertime, playing football everywhere, getting tired of some wine, having parties everywhere. Vi har inte bestämt hur vi ska göra, om man ska bo hos mig på helgen eller hur det blir, men det kommer funka, det känns så. Jag har fixat en normal relation. Du är tuff, vet du? Nej. Jo, det är du. Nej. Jo. Nej. Sluta vara så obstinat. Hur går det med André förresten? Synd. Han var bra. Ja, jag tyckte du sa... Skit vad jag sa. Demonstrerar ju för din skull. Jag skulle gjort vad som helst. Man sa ju det på honom. Det är... att han är bra. Fan vad jag hatar det. Vilket då? Det där ordet. Förlåt. Förlåt för att jag snackar en massa skit. Förlåt för att... för allt. Jävla kärring. Förlåt själv, kärring. Herregud, hur gick det? Förlåt, men det såg så roligt ut. Hej, Moa. Hej. Du har aldrig funderat på det här med cykellampor? Nej. Är du okej, eller? Hur är det då? Alltså, annars, menar jag. Bra. Med allting. Med... vad heter han? Jens. Det var en liten kris där, men vi hittade tillbaka till varandra. Okej. Ingen Filip Jonka nu för tiden då? Vad ska man nu identifiera sig med? Du kanske är en hybrid? Ja. Den ideala blandningen mellan Mumintrollet och Snusmumriken. Ja, just det. En ung impulsiv person som spännande och lite mystisk. Mystisk. Nej, men spännande. Man kan hamna på extremt militanta aktioner med det. Ja.
Jag kan gå! Nej. Jag måste nog hem nu. Men vi... Vadå? Vi ses väl? Ja. Vi kanske krockar igen. Kanske det. Okej. Ja. Hej då. Hej då. Se dig för nu. Jag följer dig till bussen. Jaha. Jag måste faktiskt jobba. Jag ska göra hemsidan åt ett ganska värdelöst litet företag här i stan. Grattis. Jag kan inte pumpa Ola och Hector på pengar längre. Det är ju faktiskt rätt vettiga. Du är rolig, vet du. Rolig som en seriefigur. Nej. Rolig som en ganska underbar människa. Right. Sweet, sweet Jackie, where?
together.